I samband med HMS Jägarens avrustningsceremoni 7 april i Hemmahamn Skredsvik fick vi en intervju med marinchef Jan Törnqvist. Under lunchen så tillkännagav regeringen att man utsett honom till ny insatschef i marinen, tillika viceamiral. Gratulerar till utnämningen. Tack så mycket. Tack. Vad innebär det här för dig? Det innebär att jag byter jobb, som sagt. Och jag vet ungefär precis lika mycket som alla andra att jag har blivit utnämnd idag per den 18 april. Då tar jag över som insatschef från och med den dagen. Så jag har ju några veckor på att fokusera både på att avveckla det jag håller på med nu som marinchef. Och sen med hjälp av min ställföreträdare där borta, Anders Grenstad, nu då, sätta mig in i det nya jobbet. Men det innebär en hel del verksamhet. Jag har ju varit på insatsstaben innan som marintaktisk chef, så att jag inte är helt avhakad från den verksamheten. Det här är ju ett chefskap och ett ansvar som täcker hela försvarsmakten, så att det finns en hel del att göra. Vi är ju insatta både i närområdet och utanför. Vad hoppas du kunna uppnå på din nya befattning? Jag hoppas vi ska kunna ta hand om försvarsmaktens samtliga resurser och skapa högre operativ effekt. Det är en rätt tydlig uppgift vi har fått av våra uppdragsgivare, regering, folkvalda, som sträcker sig nu direkt egentligen fram till 2020. Så att med hjälp av mina medarbetare på insatsstaben, alla förband ute i riket, krigsförband och så vidare, så ska vi se till att sy ihop det här så att vi får så bra effekt och så bra synergieffekter mellan försvarsmaktens alla delar. Och det är en viktig del i mitt jobb då. Och att beredskapssätta det här. Se till så att vi kan leva upp till det vi har fått beställt. Du är här i Skredsvik eftersom på grund av avrustningsceremonin för HMS Jägaren. Ditt förhållande till jägaren? Jag har varit flottillchef på 4:e sjöstridsflottiljen, tillträdde 2006 en gång i tiden, så att jag har tagit emot jägaren i förbandet till 44:e röjdykardivisionen som tillhörde 4:e sjöstridsflottiljen då. Jag har ju några år bakom mig i flottan också, i marinen, och jägaren fanns i tjänst under större delen av min tid. Hon var så att säga känt namn, om man säger. Nu är inte ett fartyg någonting utan sin besättning, så att efter 44 års tjänst då så är hon tvungen att gå i pension av olika skäl, framförallt resursskäl. Alltså vi har inte råd att lägga mer pengar för att hon är gammal. Det är kanske bättre att satsa på några nya lösningar för att lösa samma uppgifter. Men det känns ändå vemodigt att göra så med ett fartyg som har varit så kompetent, dugligt, men som sagt till stora delar beror det på besättning som har kört den. Och det är en viktig sträcka hon har patrullerat Strömstad ner till Falsterbo, ja. Bland annat med Premra på Göteborgs hamn. Det stämmer bara det. Och nu är vi ett fartyg kortare. Ja, kan man säga att vi är ett fartyg kortare antalsmässigt. Tanken är att uppgifterna som sådana tas över av de resurserna som vi fortfarande har kvar i marinen. Och där ser vi också Stockholm och Malmö bli modifierade till patrullfartyg här vid Liden. Det är ganska omgående, det är inom några år som de finns ute i operativt skick då. Och det tillsammans med de fartyg som finns inom 17:e bevakningsbåtskompaniet på västkusten är primärt de fartyg som ska lösa sjöövervakningsuppgiften. Sen har vi en hel marin om förhållanden skulle ändras, om läget så kräver, som kan ombasera till västkusten. Men västkusten är en väsentlig del av Sveriges, så att säga, nationella intressen. Göteborgs hamnar, Premra, som du själv angav där. Så att det finns anledning att ha marin närvaro på västkusten. Av den anledningen så är ju ett fartyg mindre ingenting som en marinofficer går och längtar efter. Det är helt klart. Det här var det enda vedettfartyget just nu i marinen. Är det sista vi ser av vedettfartyg? Vi vill gärna kalla våra kommande båtar då Stockholm Malmö patrullfartyg. Även om benämningen arbetsmässigt har varit vedettbåtar fram till nu. De är mera sjödugliga, bättre uthållighet och tror jag har en bättre, så att säga, livslängd och kompetens än vad det vi har haft innan. Så att ordet vedettbåt, det är nog så. Det följer väl tills vidare då med jägaren.
Tack Jörn Törnqvist och lycka till på nya jobbet. Tack så mycket, det kan behövas. Tack.